Jo, det är jag. En betanana sår hon tog ut. Sluta! Hon kan få smaka en betanana sår då. Är det gott, Ronja? Är det gott? Ja. Är det? Ja, vad är det? Ha? Hej, hej, säg. Vinka. Vinka. Säg, oj, ja. Vad kan eller jag vill ha pepparkakor. Påsken nu. Nej. Fast nu. Ja. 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 Okay. Malin, vill du ha ananas? Det är bra. Tjej, vad nu så vi får det på bild. Ja, det har vi en gång ju. Ja. Mm. Har ni inte sett den nu? Nej. Ja, jag sa inte den om här. Tryck ingenting. Hon älskar ju dig. Det är ju din lilla storbror. Man älskar ju sin storbror ju. Ja. Ta mig här. Mm. Nej då. Här? Ja. Oj. Ta när jag sitter här. Nu är jag jättenära på tv. Så som du bara satt och filmade bara. Och jag stod här och bara. Man kommer jättenära. Ja, jag vet. Mm. Jag låter på dig nu. Titta rakt in. Nej, du får inte ta med fingrarna på linsen. Adjö! Filma olja. Filma mig. Filma mig. Den lilla sanden. Filma mig nu. Ja, vad lös. Kom då. Ska jag ta den, Ronja? Tung. Hon är jättetung. Lägg Malin. Lägg en klump i dem. Åh, mamma kvar. Hej på er. Nej! Ronja, kan du med en puss? Ronja! Filma! Ronja, åker hon? Nej, hon var. Ska du med en puss? Ska du ha Malin en puss då? Ska jag få pussa mig? Nej. Nej, Malin. Titta när jag sitter här i. Jag kommer att söka på morgonen. Ska du ha puss nu? Ja, nu när Malin hon är väck. Ska du ha puss, Ronja? Filma mig. Filma mig. Nej, jag filmar. Filma mig, Bengt. Nej. Ska du ha puss nu, Ronja? Ska Malin ha puss? Ja, men det hörs så rädligt. Nej, jag vill bara slå Malin. Lägg mig hit. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det går som ett hjälp. Ett hjälp. Baba. Nej. Nej, pappa det. Filma oss nu när jag och Ronja sitter här. Kom Ronja, ska vi åka här. Kom, ska vi sitta här. Kom Ronja. Ronja, får du röra någonting på färdigt vår där. Kom. Vad säger du? Vad är det? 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 Vad är det?
Kan du inte ligga? Nej, du kan inte ha med pepparkakan. Du får inte mage där. Din lilla mage får ont. Mm. Skulle du inte ha den? Ja, vad vill du, Roja? Hon ska ha mjölk. Hon ska ha mjölk. Ska du ha mjölk? Ja. Men är det mjölk du vill ha? Va? Är det det du vill ha? Mm? Ja, visst var hon det. Ja, men om det är hon vill. Är hon lär var det? Mm. Jesus, du är så törstig det var. Mår du så törstig? Mia? Mm. Mm. Det var det värsta. Det ska du få för! Så? Ja! Ja! Hon ska vara med, ja. Nu åker du glas. Ja, den skär ju inte. Det är ingen kniv där ju. Nej, men jag fan vill att den ska kunna skära. Den kommer inte så långt ner. Nej, men det är det jag har. Så får du inte. Nej, den kan inte vara. Bara med mikro. Sätter man bara in den. Sätter man in den på en sekund. Ja.